Tjena. Jag äter plommon, ska bara svälja. Så. Nu ska vi titta på ekvationer med rationella uttryck. Okej, gör vi det. Och när vi jobbar med ekvationer med rationella uttryck så är ett tips att multiplicera båda leden eller alla termerna med MGN, minsta gemensamma nämnare. Det ger en enklare ekvation. Så det är lättare att jobba. Okej. Okay. Till exempel. Om vi har x delat på 2 minus x delat på 5 är lika med 6. Minsta gemensamma nämnare blir då 10. Som vi har 2 och 5. Under 16 står det egentligen 1. Så, men minsta gemensamma nämnare är 10. Om vi då multiplicerar först x delat på 2 med 10. Och så multiplicerar vi x delat på 5 med 10. Och även 6 mot 10. Viktigt att komma ihåg det. Alla termerna. Mm. Då får vi så här. 10x delat på 2. Minus 10x delat på 5. Är lika med 60. Varför blir detta enklare då? Jo, för att 10 delat på 2 det är 5. Så då får vi 5x. 10 delat på 5 det är 2. Så då får vi minus 2x. Är lika med 60. Alltså 3x är lika med 60. Dividerar med 3 så får vi fram att x är lika med 20. Bra. Vi tittar på ett exempel till. Vi har x minus 2 delat på 3 är lika med x minus 3 delat på 2 minus 1. Vilken är vår MGN? Jo, vi har en 3 och vi har en 2. Alltså måste minsta gemensamma nämnaren vara 6. Då gör vi så att vi multiplicerar med 6 i den första. Då får vi multiplicerar med 6 så vi får den framför parentesen och så delat med 3 är lika med 6 och så har vi en parentes x minus 3 delat på 2 och minus 6 minus 1 gånger 6. Nu har vi multiplicerat 6an i alla leden och i båda leden och i alla termerna. Om ni tycker det är konstigt varför sexan hamnar framför täljaren så får ni repetera bråkräkning. När man multiplicerar bråken så blir det så. Eftersom vi egentligen har 6 endelar så trean den multipliceras med en etta så det syns inte. Då innebär det att 6 delat på 3 det är 2. Så därför får vi en 2 framför parentesen. Så vi får 2 och så parentes x minus 2. Och på högerledet då så får vi x 6 delat på 2 som är 3. Så då får vi en 3 framför parentesen. Minus 6. Vi multiplicerar in 2an. Då får vi 2x minus 4. Och så multiplicerar vi in 3an. Då får vi 3x minus 9. Och så minus 6. Dividera båda leden med... Nej, jo. Vi subtraherar båda leden med 2x. Så vi samlar xen på högerledet. Då har vi kvar minus 4 och så har vi x minus 15. Minus 9 minus 6, det blir minus 15. Vi adderar med 15 så får vi att x är lika med 11. Ja, vi kör vidare lite till och skriver upp samma sak. Alltså kom ihåg att multiplicera båda leden eller alla termer med MGN. Det är en enklare ekvation. Det är så vi jobbar. Nu kommer några svåra exempel på den sidan. Vi har 1 plus 1 genom y är lika med 6 delat på y2. Istället för en etta så tänk en endela. Det blir kanske lite enklare att se då eftersom vi har bråktal på de andra ställena. Så jag skriver om det på det viset. Och vår minsta gemensamma nämnare är y2 i det här fallet. Och då kan man tänka så att man kan tänka att man förlänger så att alla nämnare blir y2. När vi förlänger så ändrar vi inte värdet på bråktalen. Så om vi multiplicerar med y2 på 1 så får vi y2 i nämnaren där. För att få y2 i
På nästa bråktal så får vi multiplicera med y. Och i högerledet behöver vi inte göra någonting, för där har vi redan y2. Då får vi y2 delat på y2 plus y delat på y2 är lika med 6 delat på y2. Och när vi har fått samma nämnare, om vi får samma nämnare så här, då kan vi stryka väck dem. Då behöver vi inte ha dem kvar där. Så då har vi y2 plus y är lika med 6. Flyttar över 6, får vi lika med 0. Får vi en andra gradsekvation här. Löser vi den med PQ-formeln. Y2-termen har vi för sig själv. Vi har plus y, där har vi alltså en etta. Vi tar halva ettan och ändrar tecken, då får vi 0,5. Så y är lika med minus 0,5. Plus minus, och så har vi roten då. Då har vi roten ur minus 0,5 upp till 2. Och så får vi plus 6. Eftersom vi hade minus 6 i ekvationen. Y är lika med minus 0,5 plus minus av rottecknet. Minus 0,5 upp till 2. Det är 0,25. Och så plus 6, då blir det 6,25. Och roten är 6,25, det är 2,5. Så då får vi y lika med minus 0,5 plus minus 2,5. Y1 är lika med minus 3. Y2 är lika med 2. Okej. Okay. Så funkar det. Tack, hej.